Carolina, Ashor, Omo passes God po. Hun kan ikke hade po warm, men heller ikke po kalt. Darfra, vi har stabil temperatur in i jektehallen. Med vilken temperatur skan hall ha? Ade 15 grader, 8 grader eller 22 grader? Idag du kan vin 2 varme wafler med vaniljais och bar från Wengens kafferi. Lycka till!